Jag skulle vilja hävda att sedan 1990-talet och många år därefter så har vi haft en skola som har varit starkt influerad av det som brukar kallas för en postmodernistisk kunskapssyn. Istället för att skolan ska lära ut fakta och kunskaper så fick vi en mer subjektiv kunskapssyn där diskussioner kring åsikter var centralt och där utbildningen också tar avstamp i elevernas egna erfarenheter och önskemål och med läraren som en slags mentor och samtalspartner.